PF3 eller PF4 är matte 2a. Lös ekvationen x upphöjt till 2 plus 6, x minus 16. PQ-formell säger så här, om vi har x upphöjt till 2, adderar med px, adderar med q, är lika med 0. Kan vi använda den här. X är lika med negativ p, dividerat med 2 plus minus roten ur. P dividerat med 2 i kvadrat minus q. Så här är vår p och hela den här är vår q. Så har vi negativ 6 dividerat med 2 plus minus roten ur. 6 dividerat med 2 upphöjt till 2 minus negativ 16. Den här blir negativ 6 dividerat med 2 blir negativ 3. Därmed subtraherar med. Så har vi 3 upphöjt till 2. 6 dividerat med 2 är 3 upphöjt till 2, det är 9. Adderar med 16. Så har vi negativ 3. Därmed subtraherar med. 25 blir det. Så har vi negativ 3. Därmed subtraherar med 5. Det är vår x. Nu är vi redo att ha x av 1 som är negativ 3, addera med 5 som är 2. X av 2, negativ 3, subtraherar med 5 som är negativ